Idag ska vi se vem i Ison blir cool som är bäst på golf. Och ni kanske tror att vi ska köra riktig golf. Nej, nej, nej. Vi ska köra golf i gaming. Med vänner. Det här är Golf with Friends. Okej, okay, Viktor, du börjar. Hur vet jag vart jag ska? Mot guldet, Viktor. Kör halfpipe. Viktor försökte och gick full loco. Jag kommer gå lite mer full seifo. Men vad fan! Det här är ju så jävla dåligt! Du kan inte köra samma väg som jag, Joel. Men Nej. Hur ska jag komma upp då? Men kör mot guldet då. Du sa ju att du vill... Men hur ska jag komma upp då? Jag måste göra det på något sätt! Mindre, mindre, mindre. Mer, mer. Åh, fegis. Ja, alltså jag kommer ändå närmast av alla er. Kolla alltså! Men titta på mig nu då. Ska du köra halfpipe, Victor? Ska halfpipe, vi har kört lite lösare den gången. Halfpipe! Åh! Wow! Jag ska försöka ta mig upp här. Emil, kör vi inte fegstil nu? Men jag... Ja, är det jag nu? Yes! Fuck, Victor är ändå nära. Kör! Oj, jävlar. Där är jag, hej hej! Ja, nästa sätt igen. Det där var inte mål, Joel. Nej, men hur ska jag då? Oj, jävlar, nu är min tur! Åh! Boogie! Det var hole in one på det slaget. Ja, om man tänker att det där är första var det. Oj, jävlar! Okej, ja men nästan borde jag ju sätta. Okej, det här kan ändå gå åt helvete. Det här kan ändå gå åt helvete. Dra fram så den når fram. Så där. Nu ser du att det kommer rätt. Ja! Det var nästan för hårt. Ja. En dubbelbogey, dubbelt så bra som ni. Ofta får en dubbel. Nu är det din tur, Joel. Jag ser flaggan, Joel. Skjut bara rakt mot den. Det här är obviously för hårt. Hur vet du det? Man skjuter väldigt hårt hur man än gör. Kolla in det här holding one nu. Alla med nu. Jag ser. Joel, glöm inte. Vänner ljuger inte för varandra. Okej. Okay. Vänner ljuger inte. Vänner ljuger inte. Fan, du ljög. Oj, Emil kör en till. Nej, vad fan! Ja då! Ja då! Nu? Din boll drunknar, Emil. Men hur fan ska jag göra nu då? Skjut hårt och bara kan, Victor. Jag tror att det är taktiken här. Holy one, motherfuckers! Det här är pissspel. Skjut allt vi kan, Joel. Okay. Där, ja. Där. Alltså, ni fuckar med mig! Där har du det. Nu har du det. För det var inte bra. Oj, jävlar alltså. Men alltså, vad fan då? Victor, ska jag göra... Gör sådär. Jag kommer göra samma sak. Jag lovar. Jag kommer göra samma sak. Du lovar? Ja, jag lovar göra samma sak. Okej, okay, då gör jag det då. Åh, jävlar, det var dåligt. Närmare än Joel. Vet du, det är exakt samma grej ju. Det lovar ju. Där är lite annorlunda. Wee! Fan alltså, jävla piss alltså! Hemskt! Oj, inte ens lika bra som jag, Victor! Men gör ett hole in one nu då. Ja, det kan jag göra. Gör en så kallad hole in one. Ja, jag funderar på att göra hole in one. Vad tror ni? Ska jag göra en hole in one? Victor, vad gör du? Man kan styra varandras kamera. Vi får inte göra så. Joel, så där får vi inte göra. Nu kommer jag ju behöva göra så på dig. Joel, gör en holy one. Ja, jag ska... Herring. Joel, du har bara jag har bara 30 sekunder kvar. Berätta mer om varför du är Jesus, Joel. Holy one! Oh my god! Fan vad jag är mycket bättre än er. Alltså, det... Joel, du pratar med vänner. Glöm inte. Oj, jävlar. Vad du ser med. En holy one! Victor, nu måste du sätta den. Hur mycket tog jag i egentligen? Men jag minns inte. Där kanske. Oh my god! Det gör exakt som jag gjorde, Victor. Tråkigt. Victor och jag, vi ligger lika, Victor. Oj. Nej, vad händer nu? Låt oss träda ombord, Victor. Vad fan är hålet? Jag ser den, Victor. Där borta. Men är du säker på att det är den? En poco loco! Ska över dit. Emil, nu är din tur. Undrar om det finns någonting bättre än att gå full poco loco. Går det att köra hole in ones? Jag tror typ inte det alltså. Och jag åker så här och sen in och sen så slår den till mig och så som en flipper. En poco loco. En poco loco. Nej. Så blev det ju inte. Nej, det var inte flipper. Fan, det var ju asdåligt ju. Joel, gör flipper du också. Kör en poco loco. Det kändes som det kanske hade kunnat bli ett otroligt. Men vad fan ska jag göra nu? Åh, så kör full en poco loco. Nej, jag ska inte köra en full poco loco. Tror du jag kan göra en sån här? Full poco loco. Det där kallar jag full poco loco. Ja, det där var inte så dåligt. Ja, det var skitdåligt ju. Det var ganska dåligt faktiskt. Det var ganska pissdåligt. Men kör bara full poco loco. En lite halv. Joel, varför gör du inte bara som Victor gjorde? Hans taktik har ju bevisat sig vara bäst. Jag ligger lika bra till som er nu, även fast jag inte... Nej, för Victor har ju mycket bättre vinkel. Ja, det kanske han har. Men det här är typ omöjligt, grabbar. Ja, men för helvete. Nej, det där var inte så bra. Oj, det där kommer att slå.
Nej. Nej. Oh, fan också. Ja, nu ska vi se vad jag ska ta mig till här. Gör studs på den. Det kommer gå. Där, nej. Släpp. Nej. Där, nu. Ja, släpp. Ja, ah, det var skitdåligt. Alltså, fy fan. Kom igen där, Viktor. Det där kommer gå jättedåligt, Viktor. Okej. Okay. Okej, okay, nu, men nu när jag träffar den på kanten så kanske det blir bra. Nej, vad fan? Det där skulle inte gå. Emil, du håll koll, Emil. Du får vad koll. Vad var det där? Håll koll. Jag gjorde fan. Ingenting. Vadå, kan du inte hårdare eller Johan? Pinsamt. Nu. Det är 19 sekunder kvar bara för dig, Victor. Du måste vara snabb som fan. Du är jättehårt. Ja, man har liksom Fös. Oh! Inte för. Nej. Oj. Ja, det där gick verkligen, jättedåligt. Ja, jo, jag såg. Nej. Fös. Ja. Va? Ja! Ja! Vad är det där? Ja! Okej. Stanna. Okej, det där är bra. Nu sen kan jag bara köra rakt fram efter det. Hårt där. Jo, du siktar inte ens mot målet. Jag hårt på den. Sikta mot målet. Fan också, det där är inte bra. Nej. Tre sekunder, 2 sekunder gå. 1 sekund. Oh my fuck. Kör fullt på klockan, Emil. Kör fullt på klockan, Emil. Du kommer göra det. Nu. Memor. Nej! Det är inte sant. Så det går, Emil. Fan, var det där för någonting? Det är lite chans. Nej, men. Nej! Oh! Fan också. Okej, okay, nu då. Alltså, det är galet. Jag har 3 sekunder kvar. För det slutar ju för fan aldrig räkna. Så ja. Nu så. Oj, men så snabb som fan alltså. Nej. Oh. Nej, det är inte det slut. Det är inte det slut. Fan också. Då får jag 14 slag. Alltså, jag blir också för ont om tid nu. Hårdare. Ja då, jag kommer sätta den. Fortsträckna. Ja, det är ju. Fan också. Jajamän, kolla! Golf. Nu börjar Joa här. Glöm inte, det är golf with friends det här. Ja just det är golf with friends. Det är 2 hål. Man måste sätta bollen i båda 2. Jamen. Löst. Poco loco! Hur ska man veta det där? Okej, det här är bra. Det gick inte bra för någon. Det är faktiskt bra. Ja, men din tid går när jag hoppar. Jaha, fuck. Vad ska du göra nu? Vänta. Nej. Ja, det här är bra. This is good. Non poco loco. Nej! Men det var ju perfekt! Ja, det är ju fel på spelet alltså. Jag kommer fan försöka gå på den där också, tror jag. Oh my god! Det var inte den jag sköt på efter ju! Emil! På riktigt alltså, Emil, på riktigt, skjut ner i hålet nu alltså. För vi sköt typ samma alltså. Du får inte utnyttja det jag visade. Joel, på riktigt också! På riktigt nu alltså, Joel! Vad är det du inte vill? Det här är Joel! Alltså, på riktigt nu alltså! Alltså på riktigt, Joel! Men på riktigt alltså! Joel, på riktigt! Vad fan, stanna! Ja, alltså, så bra! Ju... Men titta nu när jag gör umpokoloko här. Ja, får se din umpokoloko. Umpokoloko! Det är hårt, Victor. Studsade den i hålet? Ja. Men jag ser ju inte ens bollen här. Nej, hur ska du skjuta? Vem är det som håller i flaggan, undrar jag? Det är den sanna vännen. Emil, du vill kappa oss. Hårdare. Oh, men, alltså, det är inte kul liksom. Du måste ju köra lite på on the edge, så här liksom. Sådär liksom. Emil, du tog igen 1 poäng ändå. Vi är inne i djungeln, skattkammarön. Oj. Sluta. Va? Da. Oj. Nej! Kolla, genväg! Det var genväg. Okej, jag studsar på väggen där. Kör studs på väggen. Det är där typ. Och så genväg. Jag hade tänkt göra det också. Kan du göra en annan kanske? Nej! Oj. Emil, det gick sämre för dig än du gjorde för mig. Nu är det min tur. Memor! Oj. Alltså, jag trodde det gick dåligt för mig. Men det gick bra. Oh my fucking god.
Men alltså du... Poco, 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 titica, loco. Kolla på det här. Poco, loco. Det finns ju inte ens en kant där åt det hållet. Det här spelet är fan riggat. Victor, kör all in då! Alltså jag känner ändå att det är lite karma. Men det är också, vem vill ens hålla på med minigolf på datorn? Jag är arg, sorry. Jag måste få ha känslor. Jo, men det där, jag kommer ju utsätta dig för samma skit. Det hoppas jag att du förstår. Oh my god, ja, vad skulle du dit göra, Joel? Oh my god, nu kommer du klara dig. Ja, ja, vad kul. Det är så här, ni blir arga när jag klarar någon. Ja, men jag blir inte arg. Ni gör det. Jag blir arg när någon klarar det. Nej, nej. Nej, stopp! Alltså, herregud. Ni försöker ju inte ens! Alltså, ni kanske ska... Jag tänker... tänk så här. Så känner jag, Joel. Joel, ifall du fortsätter här så kommer jag bli helt låg alltså. Ska ni tänka... Joel, då kommer jag ta över här så kommer jag... Alltså, vad fan! Ni var så jävla hårda med att man inte fick göra det. Nej! Jag gjorde inte det, Victor. Förlåt, okej. Okej, förlåt Joel. Du var Victor. Joel, du var Victor. Du får göra sådär på mig också. Jag skämtade om det, men jag gjorde det inte. Vet du vad, Joel, jag kan göra så på mig själv en gång. Men vad, jag tänker inte göra så på dig. Jag tänker inte. Jag tänker inte göra så på dig, Victor. Då kommer jag göra så på dig igen. Jag kommer göra så på dig tills du gör mot mig. Victor, jag tänker inte göra någonting. Kolla på mina händer. Du får göra vad du vill. Nej, Joel, vad gör du? Åh, Joel! Åh, Joel, lägg av. Åh, nej. Åh, Joel. Var det där verkligen, Joel? Victor, låt mig spela spelet nu, okej? Okay? Okej! Okay. Okej, okay, vill du se här? Victor, jag skulle aldrig göra något sånt du, mot dig. Jo, det gjorde du precis. Du såg ju, jag sköt ju jättesnett där ju. Poco loco. Nej, men, du får inte använda studs mycket heller, tycker jag. Nej, va? Victor, det är coolt att du studsar in den. Det går ju ner så här, så det är fett enkelt att få in den i det som går ner. Bara den hamnar i det som går ner, Victor. Vad är det? Vem? Mina händer. Kolla på dem. Vem var det där? Joel! Va? Joel, på riktigt alltså! Oh! Ser mina händer, de är här. Mina fötter, ni såg dem. Tänk nu, studs. Alltså, Victor, nu är du för fallet upp. Nu kräver vi en viss seriositet. Det här är ändå okay, tittarna förväntar sig ett bra och rättvist resultat. Joel, det är Tony Hawk. Det är faktiskt Tony Hawk här. Tony! Tony! Alltså jävlar. Shit, Joel. Är en naturbegåvning. Det känns som att du är en naturbegåvning när det kommer till virtuell minigolf. Det är lite charmigt att kunna det, eller hur? Virtuell, det är sexigt också. Precis, det är sexigt att kunna virtuell minigolf. Men vad är det där borta från? Det är någon sån hål där. Ska vi gå och spela det kanske? Ja, men du, försök komma in i den där springan där. Det känns jättesvårt. I skåran. Var är det? Nej. Ta det oh lugnt. My fucking god. Tänk om man hade satt en hole in one. Alltså det hade, då hade jag typ tagit. Jag är studs, Joel. Jag är studs. Jag är studs, Joel. Jag är studs. Sikta inte. Ska du göra med studs, Victor? Ja. Alltså den där. Bra hål, grabbar. Bra hål, alla under par. Ingen minns en fegis. Men där! Kör bara rakt på hålet. Ja, jag kör väl hitåt. Där är ju också en. Det var förra banan ju. Titta, det är förra banan ju. Men det är fan, det är open world. Det är som en minigolf. Det är fan open world-spel. Alltså, det här var perfekt. Kolla. Kolla. Där är... Kolla! Vad händer om jag åker ner där på sidan? Ja, men ingen minns en fegis. Vad? Okay. Va? Vad gör du nu? Kan man göra vad det? Vad gör du nu? Shift free camera. Vart du någon sorts spöke precis? Poco loco. Oh my god. Oh my god. Okej, ingen mer free cam. Nej. Det var tråkigt. Det var faktiskt tråkigt med free cam. Alltså om du kör free... Alltså Victor! Okej, nu vet jag. Så. Har du lärt dig din läxa nu? Och du ska ta samma väg, Victor. Nu snackar vi. Poco loco.
Vänta. Nej, nej! Oh my god, vad jättebra väg! Ingen minns en fegis! Han också. Joel! Vänta, jag kan sätta den här. Nej, det kan du inte. Jo, det är... Nej, det kan du inte. Det är kör freecam. Viktigt. Kör lite freecam. Vad händer nu? Du är bollen, Joel! Viktor! Jag vill inte det här! Nu freecam. Nu är det FPS, first person boll. FB-boll. Du är grodan boll, Joel. Åh, jävlar. Du är grodan boll. Vad är det för referens som kommer flygande? Använd du av halfpipen. Åh, Emil, smart. Nej, men... Det där var Joel. Vad fan, Joel? Ja, men jag gjorde en liten. Då får jag göra på dig också. Absolut, om du vill. Ja. Om du känner att det tillför någonting till spelet. Toklåko. Med studs. Vart är mina applåder, kamrater? Kamrater! Tack så mycket. Alltså, jag hann ju inte, Joel. Nej, jag vet. Jag kör iväg så fort jag var kunde. Inget sånt. Nej, men lägg av, Joel! Emil, jag du gjorde ju på mig. Nej, jag fick ju inte göra på dig. Jag hann ju inte. Vad är det på klockan? Yes! Nej, men nu får du fan inte göra på mig, Emil. Det är klart jag får. Du gjorde ju på mig en gång. Ja. Släpp bara. Hitta där, när i tillfället. Emil, jag gjorde inte alls så här hårt på dig. Emil! Så här, Joel. Så här. Nej. Okej, nu kommer jag inte göra det. Nu kommer jag inte göra det, Joel. Jag ligger tvåa. Vänta, okej, nu är det min tur. Nu är det inget mer sånt här. Inget mer sånt här faktiskt. Nu grabbar. Vadå, inget mer sånt här? Nej, inget mer sånt här. Nu har vi alla gjort någonting mot varandra. Ja. Du måste erkänna att det där var tur. Nej, det där var... Du måste erkänna att det där var lite tur. Nej. Vi får se vad chatten tycker. Okej, titta på här chatten. Det är för hårt. Åh! Va? Victor, vad är det här? Nej! Hemlig bana! Du får inte göra samma sak som jag, Joel. För det är inte kul. Men det är inget kul. Ja, det där var ju. Vad händer nu, va? Vad i? Joel, vad ska du göra där? Jag fick inte. Okej. Åh, jävla där. Men det där är kanske jättedåligt och jättebra. Vem vet? Alltså, för en minut... Det gick jättedåligt. Ska vi se här. Kolla banan lite grann. Sådär. Jag åker ner här. Wee! Det är perfekt. Alltså. Alltså, det var någon som tappade där. Ja, vi hade händerna upp. Ja, fast alltså. Det var händerna upp, Joel. Joel. Men jag rör ju inte musen än. Jag ser att Victor inte har handen på musen. Va? Nej. Jag ser Monsters Inc nu. Ja, det är Monsters Inc. Hur är Monsters Inc? Children are good. Va? Nej. Det är inte riktigt. Nej. Hur är det där en Monsters Inc? Children are good. Vad är det som är liksom, det är ju... Har du sett filmen? Ja, de är snälla ju. Har du sett filmen? Ja. Är inte children good? Nej, men det är att de inte är toxic. Ja, children are good. Okej. Ja, men det här måste vi sätta. Vilken körde du där? Vilken? Yes. Oh, du körde Bugs Life. Bugs Life. Ah, du körde Bugs Life. Victor, ska du köra en Toy Story nu? Jag kör, vet du, Toy Story 2. Toy Story 2. Varför hoppade du inte över som jag gjorde, Victor? Fan! Jag kör filmen Bernard och Bianca. Den taktiken. Ja, där. Bernard och Bianca. Bernard och Bianca. Men ändå kanske alltså. Jag måste gå för hoppet. Det är den enda chans att ta igen här. Ja, just det. Ja, just det. Kör på hoppet, Joel. Gå för hoppet. På hoppet. Va? Men jag försökte studsa stämmen. Vad var det där? Jag måste störa studsen igen. Jag tror att hoppet är... Du är för mycket åt höger. Okej. Okay. Okay, kolla in den här nu. Alltså, nu sätter jag den så jävla... Jag blundar Joel. Jag kommer inte kolla in den. Jag kollar in den, Joel. Kolla in den här nu. Jag kollar så jävla hårt just nu. Ja, det var... Nu är jag grunden boll. Varför sätter jag grunden boll? Nej! Tänkte, vad gör du? Men det är inte jag. Jag är grunden boll. Där. Grodan boll, slå till igen. Nine strokes. Nu leder jag nästan. Jag låg jättelångt efter förut, vad som du vet. Okej, Joel, du, din tur. Lycka till, Joel. Lycka till, det är golfigt fans. Har du gått om mig, Emil? Lycka till. Ja. Lycka till. Titta där borta, en stor Squidward. Va? Emil, titta på tentakeln också nu. Vart då? Nej, men du kommer se den när du åker iväg. Den är runt hörnet.
Jag ser till. Nu. Nej. Ja, just det där. Där, Squidward! Du har fångat honom. Du ska fritera honom och göra kalamari av honom. Jag gör exakt som jag med. Nej! Typ så här. Åh, Emil! Nu är det som du, fast lite bättre. Okej, Joel tillbaka. Åh, fy fan vad dåligt. Jag måste bara över den här. Se upp så du duschar in min boll. Ja, men alltså, va? Grodan boll. Åh, grodan boll. Vem är ens grodan du boll? Du är min boll. Sätt den bara nu, Emil, så du kommer ur vägen så jag kan fokusera. Åh, nej. Nej, vad otur, Emil. Vad otur. Käften. Håll käften. Glöm inte vilket spel vi kör. Det är inte Golf with Enemies. This is Golf with Friends. Så här studsen är. Grodan boll. Det är så bra grafik också. Lycka till, Emil. Vad var det som hände? Oh yes. Vem var det där? Ja, Emil, det var Joel. Jag ser att det är Joel. Jag såg att det var Joel. Men... Oj, jävlar. Ja, det står Joel 53. Jag ligger jättedåligt till. Fan också. Dags att ta det på allvar, Joel. Det är hål 10 nu. 8 hål kvar. Vad som ska hända? Ja, du köper den sen alltså. Ja. Jag kör här. Vad är det värsta som kan hända? Memor? Nej. Kan man åka på andra sidan också? Jag tror man kan åka på andra sidan. Du tror? Emil, lyssna på mig. Jag lovar, det går. Du lovar? På mitt liv. Okej, det gör jag det. Men det var inte mitt fel. Det där känns i och för sig ganska bra. Ja. Alltså, du har ju inte satt bollen i ett hål. Så, ja. Där är jag. På glock och alla olika. Oj. Men vart är hålet? Där är hålet. Där kanske. Det lär bli jättebra. Ja, det är inte, ja. Det är det korrekta. Vadå? Där är den. Stopp. Stopp. Ibland har man turet på sin sida. Och det är grodan boll. Det är slutningen! Åh, det är grodaboll! Grodaboll! Fuck you, grodaboll! Fan vad såhär, grodaboll måste ju vara typ något fel på dem. Ja, Joel gör det på uppstuds. Ja. Nej, på uppstuds. Ja, jag sätter den. Jag sätter den. Nej. Ja, herregud, vad bra jag är. Alltså, jag är så mycket bättre än alla andra. Vi får skjuta för att komma över här! Nej. Okej, nu får jag inte göra samma misstag som sist. Kanske så är det jättehårt. Yes. Det är så bra också, man ser att Joels boll ligger där i. Det är de små detaljerna som gör det här spelet värdigt. Ja, verkligen. Det är så, det är så det är i verkligheten. Jag tar i kapp. Det gör jag verkligen inte. Men nu, grabbar. Nu ska vi visa varför man alltid ska köra all in. El Joel. Kan ni också göra All In? Det är en låt ju. Ja, det är min favoritlåt. Jag älskar den så jättemycket. Så jättemycket. Ska den så jättemycket? Ska jag gå i mitten eller? Kör mitten. Ingen har kört mitten. All in mitten. Rakt i mitten. In i mitten bara. Kom igen. Okay. Men hur ska jag veta det? Ty Woods hade ju kollat först typ. Joel, grodan boll. Grodan boll, Joel. Grodan boll. Säg det högre. Grodan boll style. Grodan boll. Nej. Vad är det? Jag sätter den! Jävlar! Jag klättrar sakta men säkert i kappen. Pakoloko. Men nu vet jag ju. Nu kan jag också göra det där. Det där, så. Det gick ju, ja. Det var... Jag är bara så, talang. Alltså, Victor. En gång till, Victor, så tror jag att den sitter. Det här, nu kör jag ett pruttslag. Det här är ett pruttslag. Det här är riktigt pruttslag. Pruttslag, så.
Så, puttslag. Mm. Där, Victor, var jättebra. En gång till så tror jag sitter. Jaha, ska jag köra puttslag? Mm. Visar hur enkelt det är. Så, puttslag. Jag gör ju exakt samma sak hela tiden. Det var lite puttslag. Ja, så. Se vad svårt. Då kolla, virvelvinden! Virvelvinden och alltihopa. Och allting. Victor, jag tror att jag leder nu. Jag leder! Nej! Jag leder! Jag går från långt, långt, långt efter. Där, gör det däremellan kanske, det är lite spännande. Eller kör kanonen. In i kanonen kanske. Memor, memor. Oj. Nästan kanon. Man kan köra kanon. Man måste köra kanon. Ska jag köra kanon eller ska jag köra, fan ska jag köra? Vänster, där också. Vänster. Ja. Memor, memor. Ja, men ändå. Ja, men man, men fuck alltså. Jag tror fan att man måste köra kanon. Joel, kommer du köra kanonen eller kommer du köra kanonen? Jag är förbluffad. Jag tycker det känns märkligt att jag ligger på 58 och du på 50, Viktor. Vadå då? Ligger du 8 slag före mig? Ja, för du fick ju 14 en gång, Joel. Ja, det var den där gången när jag fick det. Det var för löst. Nu drog någon här. Nu drog någon. Det var jag som kom åt. Jag erkände. Jag råkade inte åt. Det var inte jag, Viktor. Skyll inte på mig. Jag har ju erkänt redan. Kör kanon. Jag tror du skulle köra kanon, jag fattar inte. Jag fattar inte heller vad som händer just nu. Så! Innan den här videon är slut så kommer det vara kanon. Ja, det kommer bli kanon. Va? Oh my god. Tänk om du hade sett den på den. Nej, men det är sant. Alltså det kan inte vara sant. Alltså vilken otur jag har. Alltså Okej. Go for the stars. Olo. Jag satte den ju bättre än någon av er. Rakt i kanonen. Jag förstår inte. Hur ska den ligga då? Olong Johnson. Ingen Olong Johnson moment. Orättvist hela spelet. Alltså. Tänk nu, det här blir Olong Johnson moment. It's Olong Johnson. Det där. Olong Johnson. Vad var det du gjorde för fel? Jag tror att jag man måste landa dig liksom. Måste fastna här i. Mm. Så. Tänk vad det. Det där ska ju inte gå. Alltså fan alltså. Nej. Kom igen, Joel. Oh my god. Nu kör jag så här istället. Nej. Du hade allt, Joel. Alltså, jag låg ju till och med bra till. Kom igen nu då. Ja, okej, bra. Seven strokes. It that was a seven stroke. Fan alltså. Vem är det som kör? Ah, det är jag. Yeah. Oj, fuck, min tid går. Olong Johnson. Okej. Det var vad som hände där. Jag bara gjorde något. Kan man gå där? Nej, jag tror typ inte det. Här får man tänka till. Riktigt ordentligt. Det är ordentligt. Tanken. Ja, men nej. Men kör, Viktor. Vad tror du ska hända? Du bara spammar. Det är ganska, ganska bra ju. Jo, men den var intressant, Joel. Åh, jävlar, du kan göra hoppet, men. Tror du? Du kan göra ett försök åt minst på hoppet, ju. Och jävla vad dålig. Men jag var stark i alla fall. Du är jättestark. Ett av de pissigaste slagen jag sett. Det är som Hulken typ. Det är som Hulken. Jag ska också göra Hulken. Emil, jag ska också göra hoppet precis som du. Ska du? Precis som du. Käften. I see where I want to go. Det går snart ut härifrån. Kör igen, Emil. Ska jag göra igen? Var lite svagare den här gången. Men jag är arg. Olong Johnson. Ja, men vem var det som motiverade dig att göra det? Olong Johnson. Nu ska jag göra en dance revolution. Va? Han som dansar. Varför? Oh!
fan. Alltså, ja. Ja! Ja! Det där är lite fusk i nästan alltså. Ingen stress, Emil. Ingen stress. Titta, det är piratskeppet. Jag måste typ sätta den på första slaget här för att komma ikapp. Oj, jävlar alltså. Nice. Vadå nice? Nej, det var inte så nice faktiskt. Oh, nice. Vad är det? Det är fett alltså. Bra, Joel! Nu är det bara 5 hål kvar, Joel. Så det är inte, alltså... Ja, det finns ju fortfarande... Gör det, Emil. Vart ska jag? Dit! Och du börjar skjuta hit! Alltså, det här är, nu vet man att nu är det seriöst. Vänta, inte så. Vem är det som håller på? Nej, jag ska bara kolla. Åh, jävlar! Olong Johnson! Olong Johnson! Olong! Åh! Olong Johnson! Nej, åk den ner! Olong! Nej! Betyder... Vänta, kom igen. Så. Oh, snyggt, Emil! Joel, kan inte du göra dansen också? Gör en Emil, Victor! Gör en Emil! I did not kill him! Vad ska hända nu? Ja. Okay. Ska du dit, Joel? Mm. Varför inte... Why don't you go down? When you can go up the stairs of the ladder to heaven. Okej, okay, nu ska jag göra Mietus Su. Mietus fucking Su. Freaking Su! Virvelvind! Virvelvind! Mietus Su! Wow! Igel! Det är bra på riktigt ju! Ofta använder en... Nej! Nej! Alltså, jag ligger så dåligt till. Varför hamnar jag alltid i de här situationerna där jag ligger dåligt till? Nej! Det är för att du inte kör någon, Joel. Det måste vara någon ju. Vem är det nu? Är det Mietusu? Mietusu? Men det är den här. Den första YouTube-videon, eller? Ja. Alltså, vad fan? Det här var jag när jag körde. Och du verkar jättebra. Ni är ingen. Ni måste ta ett spirit animal. Okej, nu måste jag titta här. Vart är jag någonstans? Kanske lite mellan hårt här. Ja, det där. Nej. Eller, jo. Det är en liten... Det är en squirmy wormy. Ja, jag känner mig inte helt skamfull efter det där. Det var också squirmy wormy. Jag måste klara det före er på väldigt många plan för att vinna det här. Man kan inte alltid gå för vinsten. Ibland måste man gå för andra plats. Vinst eller inget? Squirmy worm? Och den squirmar och den wormar! Jävlar! Oj, där är ett till, har du. Med ett litet galler bakom. Är det bara jag eller börjar koldioxiden ta the best of you här inifrån? Men jag känner att nu börjar man verkligen komma igång. Men Joel precis framför mig. Alltså. Okej, men nu får inte jag för hårt och inte för löst. Och så är jag helt rätt för att klara den här banan. Det är lite lutning också. Tiger! It's a tiger moment! Jag vet att jag inte kommer sätta den här gången. Men nästa gång så går för året. Si! Eller hur, Emil? Ja, vem säger så, Johan? Ronaldo. Un poco loco. Un poco loco. Si! Okej, nu... Vänta. Är du läget med 3 stycken? 3 stycken, jag håller på att dra ifrån nu. Kom igen, Joel, du kan klara det här. Gå för hoppet. Ja, är det jag? Ja. Oh shit. Gå för hoppet. Okay. Oj, vad heter det? Det är en hemlig bana nu. Jävla poppy boy. Jag måste gå, jag måste göra... Åh, ser du där på sidan? Rampen på sidan, Victor. Un poco lo...
Oh my god! Joel? Vad fan? Vad fan var det där? Sådär kan man inte göra det. Hur hårt ska jag skjuta? Vet inte. Kanske så hårt. Det var ju mycket bättre kört än ni körde. Nu är mycket bättre. Victor, du kom ju jättesvårt här. Jag gick ju för att... Det är alldeles fel. Ja. Nej, så. Ja. Nej! Ja, så jag ligger bara under med typ 20 poäng. Det här borde gå. Ja, nu vet man att det är seriöst här. Vilket hål ska jag ta? Jag kör hans höger öga. Oj! Och kolla tentaklerna! It's a remix! Ifall det är ett hål där nu. Aj, vad jävlar. Ni får inte ta samma hål som jag. Det är svårt att träffa. Jag vet inte hur jag har tagit. Vänta, vad är nu? Vad är nu? Och kör vi lite studsar på kanten. Nämen. Okej, jag måste köra lugnt och fucking sansat nu. Eller ska jag köra jättehårt? Du kan inte komma över hela vägen, Victor. Nej. Jag sa ju det. Men jag måste ju testa en gång åtminstone. Ja, han har faktiskt poäng nog att kunna göra det. Nej, jag leder ju med 5 poäng. Okej, nej. Jag är ändå, det är ändå över för mig. Jo, det känns som du har gett upp. Det här var ju din grej. Jag vet, men jag kan inte vinna längre. Tror jag kan köra en studs på den där? Det känns, ja kanske, men det känns som det är också, vinkeln är väldigt 90. Oh ja, okej, okay, ja det är nej! Lugnt och sansat, nej, det är bättre vinkel. Alltså just det, den där bossen, titta där bossen, titta hålet, det finns hål i. Såg du hålet i bossens mun? Det var fan coolt. Alltså du vet, vi vet vad kommer att säga, stäng inte av innan nu. Jag såg det. Stäng inte av innan nu, för ni... Stäng inte av innan nu, vad är det du säger för någonting? Stäng inte av innan nu. Vad fan är det du sitter och säger? Det är riktigt, riktigt roligt alltså. Stäng inte av innan nu. Har du en stroke? Ja. Okej. Tror du en boll? Nej. Det är något, nej. Det är jättebra ju. Okej, långsamt fram. Sakta men säkert, Victor. Det går hårt som fan nu. Ser du, där är jag på sidan, Joel, till höger. Ja, hej Emil. Åh, jävla dåligt alltså. Ja, det var faktiskt väldigt dåligt. Är det okej att jag börjar grina i den här gaming-videon? Kom igen! Virvelvind! Virvelvind och allt. Nej! Nej! Stopp! Joel? Nej! Är du ledsen, Joel? Varför? Allt. Du får låtsas. Ja, det är sant. Jag kan låtsas att det är snabbt. Okej, nu går vi in inför det sista hålet. Ja, jag har en väldigt bra förutsättning. Jag leder med 8 poäng, men jag kan fortfarande fucka upp där. Ja, men som alla vet så är det nu det gäller. Sudden death! Jag kommer ju gå full loco. Hur går man upp ovanför det? Va? Där är det, jag ser det. Okej. Fan också. Va? Hörde du monstret? Hur kom upp på den där? Det känns som att man kan åka ovanför. Eller hur? Vi ska åka på sidan där kanske. Stopp. Fucking piss. Jävlar! Oj. Ja, Victor. Nej. En liten så. Jag lägger upp det för senare. Nu måste jag ge en sjukt hopp här. Tack. Akta på sig. Åh, det blir tillslagen! Va? Jag visste inte ens om man kunde göra sådär! Joel? Okej, jag kommer gå full loco. Oj, det är inget hål i alla fall. Här blir Joel. Går det inte att ta sig hela vägen fram? Det är för långt. Okej, jag måste gå full åka i mitten här nu. Den som vinner det här vinner. Jag måste åka på halfpipen upp så jag snett. Nej! Nej! Vad fan var det där? Det kommer en tentakel och slog till dig. Fan också!